tänkte bara så här, vi vet inte vad vi ska göra. Men vi har en liten känsla av att vi skulle vilja göra en slags saga. Vi älskar att improvisera. Alltså att skriva saker i stundens hetta. Precis här och nu. Skulle vi kunna få tips på en slags saga vi skulle kunna improvisera kring? Rödluvan! Kan välja vilken som helst. Rödluvan! Ta bara en någon saga som kommer. Genen! Ta någon saga som bara kommer. Rödluvan! Rödluvan! Ja, oj, oj! Wow, vad härligt. Ska vi köra det? Vad konkret. Alltså, jag har inte riktigt koll på det, men vi kan göra det. Vad händer i Rödluvan? Kan du berätta lite kort bara? En varg och en tjej. En varg och en tjej. Bara det låter roller. Som en Ulfundell låt. Låter du en saga du gillar mycket, eller? Nej. Vad skulle behövas för att du skulle gilla den? Gycklare. En varg och en tjej. Gycklare. En gycklare. Mm. Vad är liksom, vad är det? Liksom, plotten. Plotten i det här. Tjejen blir uppäten. Vad sa du? Tjejen blir uppäten. Tjejen blir uppäten av? Av gycklaren. Av gycklaren? Ja. Ja. Nej. Jag minns det inte alls så här. Inte jag heller. Nej, inte jag heller. Nej, men vad, kan ni sagan om Rödluvan? Nej. Det är en varg. Det är en varg, ja. En gycklare? Nej. En flicka. En flicka, ja. Det har vi konstaterat, ja. Och en farmor. Eller om det är mormor, ja. Det kan vara båda. Det är ganska viktigt det där. Är det en farmor eller är det en mormor? En mormor. En mormor, ja. Ja, mormor. Och en mamma. Och en mamma, ja. Är det någon mer? Nej. Ett par blommor. Ett par blommor. Ja. Och en slaktare. En slaktare. Jaha. Det är en slaktare. Jägare. Jägare. Det är jägare, slaktare. Jägare med också. Kommer ni någon vart eller? Ja. Jägare, slaktare. Nej, jägare. Jägare. Ja. Jägare. Ingen slaktare. Om ni känner så här att nu är vi på fel spår, kan inte ni bara säga app, stopp nu. Nu är ni ute och cyklar lite grann. Och det är fet att säga just app, för annars är det bara gubbar och tanter som säger app. Ja. App. Ja, det är typiskt så här. Ni får inte säga nej om det är fel, utan app. Ja. Vi testar det en gång. Ja, fast du behöver inte vara så chockad. Nej. Mer naturligt. Mer bestämt. App. Ja. Nej, men ja. Som att ni menar det. Vid det, jag kan visa så här. Ja, bra. Ja, precis så. Jättebra. Då har vi sagopoliser. När ska hon säga det? När något jag känner att det spårar ur lite. Ja. Ni känner att nej, men så där var inte sagan. För ni verkar ha koll. Hej, jag är vargen. Nu kommer jag av med vargen. Hej. Ja, jättebra där. Fan, var inte duggläskigt. Ja, då har vi detta. Sagan om Rödluvan ska vi köra. Ja. Sagan om Rödluvan! Det här blir Rödluvan-saga. Här kommer vi bra. Ja. Okej. Vi ska bara gå in bakom scen och sen så kommer vi komma fram och så kommer vi börja köra här. Ja, jag kommer i tid. Vad heter du? Cecilia, skulle du kunna presentera oss? Vi heter det. Kom här, en liten applåd för Cecilia. Kan du stå här mitt på scenen så att du ser alla? Ja. Och så säger du så här: fina damer och herrar. Har du sett kanske på TV någon gång när de ska presentera någonting, typ så här, någon stor gala? Hej! Tänker du i Forssell? Ja, precis. Och att vi säger, alla har suttit och väntat jättelänge. Så säger du så här, mina damer och herrar, det ni har väntat på så länge, nu är de äntligen här. Bastardus sans. Då fixar du. High five. Yes. Det är bara Gry Forssell. Fast bara Gry. Fast med karisma. Men ni ska inte titta på oss. Kör bara. Vi är klara. Välkommen. Sitta på publiken som nu säger. Mina damer och herrar, som ni har väntat. Nu är de äntligen här. De fantastiska, de underbara. Om du har svårt att relatera till Gry Forssell så tänk Jay Leno. Ja, precis. Det vet eller jag. Björne. Tänk Björne. Ja. Björne har en kompis och han ska presenteras. Och han heter Bastardus Sans. Yes, check. Bra, då kör vi. Välkomna fram. Men vadå välkomna, du har redan sagt. Du håller på att upprepa det för mycket. Titta inte på. Det fixar det här. Nu är de här. Ja, det var väntat på. Bastardus Sans.
Äntligen i Söderköping. Tänk Hasse Aro. Ja, precis. Hagge Geijert. Tänk Hagge Geijert. Ja, Hagge är bra. Hyland. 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 Hyland Sona, du kommer ihåg. Ja. Vi coachar. Cecilia. Cecilia, säg bara som jag säger, okej? Okay? Nej, och så högt, mina damer och herrar. Släpp. Mina damer och herrar. Nu kommer det ni alla har väntat på. Nu kommer det ni alla har väntat på. De otroligt coola. De otroligt coola. Snygga. Snygga. Starka. Starka. Sexiga. Fabulösa. Extraordinära. Onomatopoetiska. Något linjära. Bastardus sans. Bastardus. Bastardus. Sans. Sans. Och så... Ja, vi tar en gång till då. Rappa, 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 pappa, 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 hej! Ja, nu! Söderköping! Tack så mycket, Cecilia! Underbart! Fantastiskt! Du har en karriär, tror jag, framför dig. Vi tänkte så här, vi skulle spela upp en saga. Vi var här lite innan och frågade publiken och fick då förslaget om Rödluvan här. Väldigt spontant. Väldigt spontant. Tänkte du spela upp sagan om Rödluvan med hjälp av publiken. Vi kan inte stå den jättemycket, därför har vi två stycken rätterskor kan man säga, så kommer säga app, app, app så fort vi är ute och cyklar. Kan vi kalla dem för kärringar då? Kan vi kalla dem för kärringar? Nej. Nej. Vad ska vi kalla dem för? Tanter. Gummor. Gummor. Vad ska vi kalla dem för då? Proffs. Tjejer. Okej, okay. Ja, tjejer. Ja, se där. Vem känner ni tjejer skulle kunna vara Rödluvan utav oss fyra? Ja, vad tycker du? Ja. Ja, det är jag. Det är jag som är Rödluvan. Ja. Vem skulle kunna vara vargen? Erik. Ja. Och mamman? Vem tycker du, Linnea? Vem tycker du, Linnea? Han. Mamman. Det är bara en roll kvar och det är... Farmor. Eller mormor, ja. Och slakta någon. Hur blir du då? Är det jag som är farmor? Och det är jägare också. Vem ska vara det? Vi är bara fyra. Vi kommer dit. Ja, vi kommer dit. Ja. Men ni tycker att jag ser ut som en kärring, så jag ska vara farmor. Vadå? Hela... Jag har fått en mobbningskör. Det passar där. Ja. Mina damer och herrar, sagan börjar nu! Det var en gång för länge... Det var en gång för länge sedan. I ett land väldigt långt borta. En liten stuga. I den där stugan så bodde den sötaste lilla gosse flickan jag någonsin hade kunnat tänka er. Det var så söt en flicka som mamma sa att oj, så söt hon var. App, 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 sa de. Vadå? Nej, okej, nej. Det var en ful tös. Vad är det som är fel nu? Jo, men det börjar visst så. Var hon inte söt? Var hon inte den sötaste? Gör som ni. Okej. Jag bodde sötast i lilla snutte, flutte, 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 men jag har inte sett det. Då det var Rödluvan. Orange luvan. Hon hade en orange luva som hon hade fått av sin mormor. Oj, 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 ni ska luva. Varför kallades hon för orange luva? Pratar du? Va? Prata normalt. Okay. Därför kallades hon för orangeluvan. Orangeluvan bodde med sin mamma. Vem var det som var mamman? Var du? Var det jag? Nej, jag var det. David. Ja, mamman hade alltid en gitarr. Åh, mamma. Vad händer? Ska jag tala om för dig, Rödluvan? Ja, men gör det. Det är en sång. Mormor är jättesjuk. Hon är sjukast i Söderköping. Åh nej. Annan sång. Mormor hon har fått influensan.
idag. Det är samma sång, en ny sång. Rocks on top to the fiddle cup in the custom of Santana. Men fortfarande mormor. Med samma tempo. Berätta morsan, vad händer? Jo, mormor hon snurrar. Mormor hon snurrar och snurrar och har sig. Och hon har bajsat på sig idag. Därför vill hon ha en korg med massa kakor och lite vin. Bra! Så jag tänkte att du kunde springa över till våran lilla mormor som ligger i sin säng. Men när du går dit så måste du lova mig att du inte pratar med någon främling. Got it. Men du rödluvan, ta nu din kort. Men du orangeluvan, ta nu din kort. Och prata inte med någon främling. Och tänk på att du inte får prata med någon främling. Check. Det är viktigt att du inte pratar med någon överhuvudtaget. Har du mer att säga? Det var bara det. Ja. Vad ska hon ha i korgen? Vin och kakor. Ja. Här är korgen. Jag mimar den. Det är inte råd. Mm. Vad har man i korgen till mormor? Vin och kakor. Och... Oj, inte så många förslag. Det blir så himla svårt att välja. Vad behöver man mer än kakor och vin? Cigarr. Cigarr. En cigarr till mormor. Cigarr. Till mormor. Snus, cigarrer och vin och kött. Jag tar det. Ja. Det är jätteviktigt. Ja. Och rödluvan. Men vad har jag din orange? Kan du inte berätta, Saga? Vad ska jag bara försöka? Jag väntar på vad vargen här. Du får David ta över. Jaha. Jag håller på att ladda upp för rollen. Okej. Okay. Jag ska gå till mormor. Ja, jag går i skog. Får inte prata med någon, inte prata med någon, inte prata med någon, inte prata... Och min orangeluva tänkte på det här mantrat, inte prata med någon, inte prata med någon. Så stod det en varg och lurade bakom ett träd. Han gömde sig och han laddade för att han skulle skrämma den härliga flickan. Han var hungrig. Röker du? Nej. Oj, förlåt. Inte prata med någon, inte prata med någon, inte prata. Åh, Robin Hood. Nej, inte prata med någon, inte prata med någon. Inte prata med någon, inte prata med någon. Who are you? Jag kör lite engelska så det blir lite international. Who are you? Who are you? Who are you? Who are you? Oh no, I'm not supposed to talk to you. Sprechen Sie Deutsch. Ja. Och vargen tänkte presentera sig med en dramatisk sång. För att skrämma henne lite extra. Jawohl, ist es Sprechen Deutsch. Sluta upp med tyskan om jag får be. Va? Klockan är tre. Vilken bra sång, alltså, känner jag verkligen. Det är jag som är vargen! Woof, woof! Akta dig för mig! Annars blir du förvandlad till... Kokos. Man måste ju se att vargen är sugen på att äta upp ransluvan. Du sitter med ryggen mot, okej? Ja, men det, ja, jag såg i ditt spel. Jag tänker så här, kan här var ingen hungrig varg. Kan du inte sjunga med lite mer tänder och lite så här, dregla i mungipan och liksom... Ja, självklart. Ja. Okej, jag hör från början då. Jag går i skogen. Who are you? Sprechen Sie Deutsch? Jawohl. Das ist gut, ja. Ich also spreche Japanese. Hantangwang fangongge. Gengjanggao. Ah, gengjanggongfeingong. Gengjanggao. Tangga. Gengjanggong. Nej, men vänta, det är ingen som fattar vad ni säger nu. Nej, vi snackar kinesiska. Okej. Nu går folk, kolla. Nu ska bli bättre. Ja, det blir bättre. Och förlåt för dreglet. Too much. Nu börjar vi. Nu blir det bättre. Ja, jag dreglar på låtsas att inte fler går. Vem är du? Vad händer? Vem är du? Jag får inte prata med någon. Tala inte till mig. Jag får... Tala inte till mig. Jag får inte prata med någon. Jag är på väg till mormor. Men vi har ju redan high-fivat.
Vem är du? Jag som är Vargas. Vargas. Okej. Ja. Hopp. Ah, hej, hej. Nej, vänta. Ja. Jag är ju en ståtlig prins med hud. Du ser ut som en varg. Ja. Nej, försök inte lura mig och plocka blommor. Jag ska till mormor direkt. Alla, får prata med någon. Alla mobbar mig för att jag har så hårig hud. Och du också. Nej, försök inte få mig plocka blommor. Alla med varg. Ja, när vi high-fivat två gånger. Försök inte. Jag ska direkt till mormor. Hon är jätteskön och jättegosig. Hon kan man äta upp. Men nej, får mig inte att stanna kvar här i skogen medan du springer dit i förväg. Nej, okej då. Jag plockar väl blommor. Gå i förväg nu. Det händer ju fan ingenting. Jag bara står där. Så vargen. Nej, men det var jättebra. Ja, lunkade iväg i sin matliga takt. Hem till mormor. Och där, just det var jag det. Det är också mormor. Morbror låg ensam i sin stuga och hade ingen aning om vad som skulle hända när det bankade på dörren. Ja, vem är det som bankar på min dörr? Det är, jag glömde fråga vad hon hette, men något barn till dig? Barnbarn? Jaha, barnbarn till mig? Japp. Yep. Jaha, handtag, fantag, klapp eller kyss? Och den? Nej. På den? Nej. På den? Japp. Yep. Okej, kom in. Det blev jag. Oj, vad skänker du var. Ja. Och när vargen fick se mormor så tänkte han så här, åh vilket lätt byte. Så han åt upp henne i ett nafs. Flump. Var det där ditt meme? Av 8 år av barnteater är det det bästa jag kommit på faktiskt. Flum. Flum. Och med mormor i magen så låg vargen och tänkte så här, hur skulle han kunna få sig ytterligare en liten mumsbit? Hur skulle han kunna få mig ytterligare en liten mumsbit? Och just som han låg där och tänkte, mätt och belåten, så bankade det på dörren. Vem är du som knackar på så ovanliga vägar? Åh, mormor, det är jag! Orangeluvan. Åh, mitt barnbarn, fast ändå inte för jag är varje. Jag kommer med vin och snus och cigarrer. Kom in! Åh, mormor. Ja. Nej men, vilka stora ögon du har. Det mest uppenbara är väl att jag har rakat mig, antar jag. Det är nära. Men det mest uppenbara är vad du har rakat dig bra. Boom! Yes! Jag bara gjorde det. Varför fäster ni så stor vikt på mitt hår? Att du är väldigt, väldigt hårig. Men mormor, ja? Vilka stora, vilka gråse stora öron du har. Någonstans där under. Ja, är det med de här gamla? Ja, de där gamla. Gamla valparna. Ja. Ja, de var stora. Ja. De bara stack ut från resten av kroppen. Ja. Ja, det är... Va? Här är bara för att jag ska höra dig bättre. Höra mig ja, bättre? Ja, ja, ja. Men mormor, yep. Vilka stora händer du har. Ja, visst har jag det. Det är bara för att... klaps eller klaps. Men mormor, vilka stora fötter du har. Hur många kroppsdelar ska du ta? Jag vet inte. Okay. Ja, jag har storlek 45. Vänta på att våran sagopolis här ska reagera lite så. Men mormor, vilken tjock mage du har. Jag käkar chips till frukost. Chips till frukost. Mormor, vilket brett arsle du har. Det är bara för att jag ska kunna bajsa med. Mormor, vilka konstiga knän du har. De gick sönder när jag dansade ballett. Men mormor, vilka konstiga naglar du har. Jag målade dem i fel färg. Men mormor, vad är det med ditt hår? Det är sönder. Vänta. App, app, app. Ja, vadå? Vad var det nu? Ingenting. Ingenting, okej. Okej, jag fortsätter. Ja, fortsätt. Men mormor, vilka näsborrar du har. Vad är det med dem? Ja, de har borrat upp ordentligt. Vilka små ögon du har. De har jag kisat. Det har jag... Mormor, du luktar sprit, va? Jag har drack hela kvällen.
Vad många tänder du har? Ja. Vilka stora tänder du har? Flum! Så mormor åt upp lilla orangeluvan. Och då, någon annanstans i skogen, där bodde jägaren slash slaktan. Vem är jägaren slash slaktan? Ja, men vem är det? Vem ska vara jägaren? Jag tror att det är David som håller på. David. Tja. David är alltså slaktan. På ett annat plats i skogen så stod jägaren slaktan och slaktade får. När han fick en uppenbarelse av att gå hem till mormors hus och kolla på det. Hallå, jägaren slaktan. Det är jag som är ingen Gabriel. Hej Gabriel. Hej på dig. Jag är en uppenbarelse. Aha. Ja, och det är så här att till höger om mig. Ja. Så alltså, kan ni inte flytta in här istället? Varför står ni borta på flanken? Vi är hemma hos slaktaren. Ja, men du flyttar hit. Till höger om mig så är det en stackars flicka och hennes farmor. Mormor. Som har blivit uppätna. Jaha. Ja, det borde slaktas. Jaha. Ja. Då går jag dit på en gång. Ja, men gör det. Ja. Ska bara hämta dem. Jingling. Slaktaren tog uppenbarligen på allvar och gick med bestämda steg till mormors stuga. För att reda upp det här problemet. Oj, nu väckte du. Ja, jag ser vargen. Nu väckte du mig. Ah, flum. Det var ju dumt. Och i andra änden av skogen. Flum. Slaktan! Ja, det är jag som är ängen Gabriel 2.0. Ja, kan du inte flytta in på scenen? Jo, det kan jag. Ja, någon som är väldigt lik mig som heter Vargar Vargas. Ja. Har ätit upp en slaktare. Vargar Vargas? En orangeluva. En orangeluva? Och en otroligt skäggig mormor. Nej! Gör något åt det! Det ska jag absolut göra! Vad heter du? Ja, borde jag veta. Ja, det borde ju du veta. Ja, du heter Tom. Tom. Ja. Ja. Slaktarjägare Tom. Den förra heter Jerry. Gå nu. Ja, okej, okay, jag kommer. Knacka fan inte på nu. Ja, okej. Okay. Ja, okej. Och där var sagan slut på att han sköt ihjäl alla, inklusive dem i magen. Nej. Nej. Det var Tarantino slut. Det var inget appapapp någonstans där. Det var maskingevär var helt tillåtet, eller? Ja, nu är det appapapp. Okej, vad var det som var appapapp? Appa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 p
Ja, ja, okej. Okay. Ja, men då gör jag det. Fick du vapen ifrån? Jag hade det i... Du är en kniv, du är slaktare, ja. Ja, precis. Ja. Slaktaren kom fram till mormors hus och såg att det här var något lurt på gång. Ja, och han skärde upp henne. Åh, vilket lurt hus! Hus! Det här huset måste jag... Måste jag springa dörren på. Var du på det? Jag blev att du går järngård. Vilket lurt hus! Det här... Mer än 20 tycker jag. Ja, det där är inte tillräckligt mycket. Nej, mer än 20. Ja. Herregud, vilket fult hus! Det är säkert byggt av dansk jävlar. Jag spränger dörren! Men sluta med dynamit, du har inga sprängmedel, du är slaktare, du har bara kniv! Jag struntar i sprängmedel! Det uppfanns utav dansken Alfred Nobel! Det var en hård dörr! Aj, aj, aj! Jag sparkar in i dörren. Nej, men håller du på med dörren här? Vi väntar här så länge. Aj! Den var hård, den där dörren. Jag tror den öppnas utåt. Och när Ernst kom in i stugan så satt vargens utklädd till mormor där. Och spelade bara med. Okej.
Alltså det är spännande med såna här små stugor. Det är ju liksom att de myllrar av liv och värme i stugan. Det är som en pålande bäck bland rimfrosten. Om ni förstår vad jag menar. Jag blev en helt annan Ernst. Vad bra du spelar med. Spela med. Jag blev en helt annan Ernst plötsligt. Jag var lite mer Ernst Karlsson-Steiger, vet han. Schneiger. Ja. Ja, men det var Schwarzenegger. Ännu mer så. Ernst Schwarzenegger. Ja, okej. Okay. Berätta vad du ska göra med huset som Ernst. Jag spelar med. I'm gonna burn it down. Nej. It is all bullshit. I hate you. I'll be back. Vad är din bästa Arnold? Men det är Arnold, det var ju Ernst. Ja, men det var ju Ernst. Vi byter ut det, du är så jävla dålig. Ja, jägaren stod i en helt annan del av skogen. Eller slaktaren, med sin kniv. Hallå, hallå. Ja. Ja, så finns ett hus där borta, jag går genast dit. Ja. Öppet, aha, aj. Här var ett lut på gång. Jag spelar med. Ja, jag ska skära upp dig. Det är bara så. Rätt in och skär upp henne. Ja, ja, du är utklädd. Ja, jag spelar med. Du är inte mormor, jag känner igen dig. Jag såg dig på marknaden förra året. Japp. Jag spelar med. Du är vargen. Jag spelar med. Eller hur? Ja, visst. Ah, vad är det där i? Oh. Har du ätit upp tre personer? Jag spelar med. Ja, det ska jag missan. Jag spelar med. Ah, ja. Du kan inte hugga rakt in, då dödar du ju alla. Okej. Okay. Får skära försiktigt, okay. Bara ett ytligt. Tänk så. Dig att jag ska göra ett kejsarsnitt. Ja. Men kan inte vara lite mer så här då? Ah! Ah! Swing! Och du måste... kejsarsnitt. Okej. Okay. Lite mer sorro, tänkte jag. Ja, men gör ett sorrosnitt. Jag har svärdet här, va? Ja. Fönster, fox, they know the song. Jag bara formade varmet, att han har det där. Jag pratar engelska. Ja, you're the ugly one. I fast see you. Fast han pratar med spansk brytning. Spansk brytning. Ja, du är röder, the ugly one. I will cut you with my sword. Don Diego de la Mondosa, eller vad du heter. Hi, my name is Zorro. Och ut! Kom, orangelivan. Först kom den här skäggiga mormor. Efter det kom orangelivan. Efter det kom. Oj, vad du knäckte ryggen på mig. Slaktare nummer ett. Slaktare nummer två. Efter det kom Bamse. Han kom ut också. Jag tycker inte om våld. Det är bra. Så nu går jag hem till farmor. Jag kollar här, Björne. Disco-Björne. Nej, det är lille skutt. Okej, det är lille skutt. Nej, lille skutt. Hur slutar den här sagan? Vem kom? Arnold Schwarzenegger. Nej. Aha, de tar kaffe. De tar kaffe. Vi frågar du slutar. De tar tror de kaffe. Ja, nu skär du dem upp magen. Då tar jag kaffe. Orangelivan är här. Mormor. Var är du? Det är jag. Ja, det är jag. Åh, det skulle sitta gott med en kopp kaffe. Ja, men vi skulle det. Ja. Får du lov att vara lite vargblod i kaffet? Ja, tack. Kan man få en kopp kaffe? Ja, men du. Slaktar, ja. Är det bara så? En kopp kaffe, sen är allting... Tråkigt slut alltså. Ja. Det känns jättetrist. Finns det då, har ni någon favoritfilm? Vad har du för favoritfilm? Du som är vuxen och gammal. Eller äldre. Har du någon favoritfilm från... Ska vi ta lite mycket familj, lite mer Sound of Music, tänker jag. Ja, kanske det. Ja. Gillar du Sound of Music? Ja, visst. Då låtsas vi att du sa det först. Okej. Okay. Rödlivan eller orangelivan kommer ut här. Vad har det varit? I magen på en varg. Vad konstigt. A doe, a deer, a female deer, lay a drop of golden sun. Nej, det är inte slutet. Det är inte mer. Jag tänkte mer Sound of Music slutet. Jaha, det är det här. Climb every mountain. Pappa! Mamma! Ja? Jag ser dig! Falls every stream. Fall nej, det var fan. Rök i slut. Har vi någon annan film? Harry Potter. Harry Potter, det är bra. Ja.
Jag har sett vilken av dem. Så du förstår, Harry, att du var utvald i 7 filmer. Och så hade vi fel, och så hade vi rätt, och så hade vi fel, och så hade vi rätt. Ärr i pannan, och sen lite kvastrace, och sen hula balula. Slutet gott, allting gott. Nej. Och här är lite hoff-hoff-pulver. Jag menar, vi tar det sista. Vad kan det vara? Något bra slut, filmslut. Sagan om ringen, säger hon här. Sagan om ringen? Sagan om ringen, såklart. Och vargens fisring, den sprack på mitten och utrann mormor. Ja, berätta mer, Nicky. Berätta mer, ja. Nu är du nog bra på spåren här. Ja, verkligen. Ja. Det här är sista vi gör också. Det är det här folk tar med sig nu härifrån. Ja. Det är det du säger nu. Ja. Så att, tänk på orden nu. Ja. Vargen sprack på... Det känns inte så bra längre. Nej. Sagan om ringen slut. Sagan om ringen slut. Ja. Ah, jag ser den! Nej! Ah, yes! Och jag blev pung! Flera filmslut, vi måste toppa det här. Ja. Pirates of the Caribbean! Robin Hood! Nej, skit i det. Vilken Robin Hood? Menar ni... Eller menar ni Kevin Costner? Disney. Okej. Okay. Riv 150 meter isåt. Nej, vänta. Du kommer bli träffad i huvudet. Nej, genom halsen är det. Då dör ju alla också. Ja, det är sant. Det är bättre slut. Ny film. Titanic. Okay. Nej. Underbart. Kom igen. Okay. Rose Luvad. Yes, what is it? Jag kommer dö nu. Nej, oh yeah. Och jag vill, nej, du älskar mig. I love you. Jag vill att du lever vidare. Oh. Ta det här dyra smycket. Och göm det. Tills du är 95. Okej. Okay. Släng dig ner i vattnet. När 95 slänger dig i vattnet. Lämna det inte till dina barnbarn. Nej. Då kan du tjäna massa pengar med detta. Då kan du leva lyckligare. Nej. Spar det väldigt länge. Okej, okay. Gå på något sol i det. Nej, dö inte! Nej, men häng kvar! Häng kvar! Jag får plats här på båten! Nej! Han fattas mig! Vänta, ska man måla av dig en sista gången? Med knytnäven har jag hemma och har det. I smycket, jag håller... Nu dör jag! Nej, gör det inte! Du får plats här på flotten! Och du bara vill, får du plats här på flotten! Vänta, jag ska lära dig spotta också! Du måste liksom... Så är det bra! Vad säger som en irländsk dans? Ja, visa mig! Du får plats här på flotten, kom bara! Vi skottar plats här! Det är för långt! Det är för långt! Nej! Rosluvan! Du kan! Rosluvan! Du kan om du vill! Rosluvan! Sträck ut handen bara! Rosluvan! Nej! Och 50 år senare stod Rosluvan på ett nytt skepp med en ovärdelig diamant i handen. Utan händerna ute, det var tidigare. Oh. Det som hade kunnat betala hennes barnbarns nåd. Här jag lever på, nudlar och gamla sushibitar. Det är som hade kunnat bli fel på hela jorden, stod hon och höll i sin hand. Jag skulle kunna ätit gott om jag bara sålt det jävla smycket. Men jag har hållit mitt ord. Jag hade kunnat stoppa svälten i Afrika eller överallt. Jag kunde ha allting. Kunnat motverkat. Jag hade kunnat bota cancer. Bota cancer. Men nu står jag här med smycket på... Nej! Vad trillar du också i? Och så dog hon. Tack så mycket!